Hur många siffror är det i talet 10 upphöjt till 2010? Då är det, vi har 1 med plus 2010 nollor, så 2011. Här är det ju 10 upphöjt till 2 upphöjt till 2010 som är 10 upphöjt till 2 multiplicerat med 2010. Så är det 10 upphöjt till 4020. Så har vi 1 adderat med 4020. Då har vi, alltså jag pratar om det ettan där. Och sen 4020 nollor. Så har vi 4021. Och den här har vi 2. Multiplicera med 10 upphöjt till 2. Den där som är 100 då. Upphöjt till 2010. Då har jag 2 upphöjt till 2010. Multiplicera med 10 upphöjt till 4020 som har vi gjort. Så 2 upphöjt till 2010. Multiplicera med 10 upphöjt till 4020. Och det vet vi redan att den här finns 4021 siffra. Men jag vet inte på den. Därför att den här 2 upphöjt till 2010 är jättestort tal. Det måste vara mer än 4021. Men om man vill inte räkna ut den så har vi 1, 2, 3, 4, 5. Så där har vi plus 5 där då. Så har vi 4026. Men om det är någon som vill räkna ut den. Hur många siffror är den? Så där är ni där. Och sen multiplicerar ni med den också. Så det blir jättemycket. Men för att förenkla saker och ting så tar vi 2 upphöjt till 2010 som 5 siffror då. Och sen där är 10 upphöjt till 4020, vet vi redan att det är 4021, det har vi gjort i B. Så blir det 4026.